hörde något snack om att man skulle klippa bort något barn från Talang. Är det något skämt som pågår här? Eller vad är det som händer? Nej, men det var ett barn som var med som inte kändes så himla så här talangfull liksom. Så att det kändes att det blev inget bra. Liksom. Inte så talangfullt? Va? Vad spelar det för roll? Får vi se, sätt sig på så ska vi se vad vi kan göra problemet. Över Kalle och min talang, den är att jag kan jonglera kanske. Okej, men kör igång då. Vad är problemet? Ja, så det känns liksom som att barnet inte är så talangfullt liksom. Talangen är ju ganska så här, jaha. Ja, det är ju där du tänker fel. Vi måste bygga upp en historia om det här barnet ju. Det är det som är problemet. Ingen bryr sig om talangen. Okej, ska vi göra det tillsammans? Vill du att jag ska hjälpa dig? Mm. Steg ett. Lägg in en synk på barnet. Du måste börja med en synk på barnet så att publiken lär känna barnet. Lägg in en synk. Hej, jag heter Kalle. Jag är 6 år gammal. Och idag ska jag jonglera. Perfekt, och nu lägg in lite sorglig musik. Lite ledsam musik så att publiken bara, sorgligt barn. Men det är ju inget sorgligt han säger. Tro mig, det här kommer bli skitbra. Hej, jag heter Kalle. Jag är 6 år gammal. Och idag ska jag jonglera. Perfekt! Men det fattas någonting, eller hur? Ja. Barn är bra tv. Ja. Men vet du vad som är ännu bättre tv? Vuxna kanske. Sjuka barn. Sjuka barn är bättre tv. Så. Kalle måste ha något problem. Han måste ha något problem. Någonting måste vara fel med Kalle. Vadå, astma eller vad? Ja, precis, astma funkar. Jag hade tänkt lite mer så något med så här hjärtproblem, men astma. Men han har ju inte astma. Tjenare Kalle, tjenare. Du, vi skulle behöva en synk på dig där du säger att du har astma. Vadå, du har väl varit andfådd någon gång eller hostat? Ja precis, så har du typ astma, okej, säg det bara. Så. Ja, okej. Jag heter Kalle och jag är en 6 år gammal kille med astma. Och idag ska jag jonglera. Kalle, du måste pusha mer på astman och mindre på din talang. Jag är ett 6-årigt astmabarn med astma. Och idag ska det här astmabarnet jonglera. Jättebra Kalle, jättebra. Men nu säger du bara att du har astma. Publiken vill se din astma. Så träna på det. Och du, en sak till. Kan du klippa in bilder på Kalle när han är ensam också? Så han ser lite mobbad ut. Ett mobbat astmabarn liksom. Det är bra tv. Hej, jag är ett 6-årigt astmabarn. Och idag ska det här astmabarnet jonglera. Nu snackar vi, alltså, wow, shit. Jo, men det känns, det är inte liksom. Och nu, till framträdande, ska vi klippa det också? Ja. Jag har varit inte hela dagen på mig. Man vill ha mig, de rycker i mig liksom. Så vi kanske kan live-klippa den här delen. Live-klipper, det är inte live. Klicka på play och så gör jag bara exakt som jag säger. Det här är tråkigt. Det är ingenting som händer, han går bara in. Klipp in att djuren ser äcklad ut. De ser äcklad ut. Och vad är det här för äckligt barn som kommer in? Nej, ännu mer äcklade. Ännu mer äcklade. Vi vill ju titta så jag tror att det här är ett äckligt sämst astmabarn. Sådär, perfekt. Nu har vi tittat verkligen inga förväntningar på det här barnet. Då kommer tro att han är sämst. Och då är det dags för hans framträdande. Han börjar jonglera. Nej, inte glad musik! Det är ingenting kul som händer! Det ska kännas som ett under! Ett under, vem hade kunnat tro det här? Det hade ju astma och tappat bollarna och djuren såg äcklad ut! Hur kan det ha talang? Man gav vad sjukt! Dela! Dela på Facebook! Ännu mer! Ja! Perfekt! Och nu klipp in en bild på Bianca Incasso som gråter! Som gråter, för det är så vackert! Det finns inte. Hon grät inte till det här uppträdandet. Okej. Okay. Bianca! Vad är det? Ja, bra! Skulle du kunna gråta lite till det här barnet kanske? Oh, han är ju så himla talanglös. Nej, jag kan inte det. Vad är prisumman på i år? Fan ligger den på? Ligger på en mille, eller? Okej, okay, du får dubbla det! Okej okay, då, jag kan väl försöka. Har vi råd med det här? Där var den. Nice. Okej, klipp in när Bianca gråter.
publiken ställer sig upp! Publiken ställer sig upp! Ja, ännu mer vacker musik! Höj musiken! Höj musiken! Och så zoomar du in på Kalle! Ja! Titta på mig! Bonglera! Och nu! Det här är alldeles för bra för tittarna själva ska bestämma ifall han ska gå till finalen inte. Så klipp in vårt S! Bollenbotten! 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 Och det är så. Man gör riktigt bra TV. Känns det inte lite överdrivet liksom med så Golden Buzzer och sånt alltså. Alltså han jonglerar med en boll, det är inte så. Det är inte superimponerande. Okej, vi gör så här. Han måste ha en ännu mörkare bakgrund. Vet du vad? Jag går och dör hos pappa så klipper du in det, okej? Bra. Kolla pappa. Min pappa är död. Och jag har astma. Och idag ska jag jonglera.